tredje advent. Eller tredje advent. What? Vad heter det? Luckan. Och ja, jag kan ju inte ta ut den från den här. Tyvärr. Den är ganska stor. Så ja, ni ser ju själv. Titt. Öppna här. Vad söt. Godis. Och det är Banshee. Milk. Och en reflex med så här hörlurar på. Fett söt. Den är så jävla söt ju. Jag älskar ju musik. Jag dör av musik. Så jag öppnar. Och idag så var det en liten så här vlogg. Så jag tog ju med min den här till jobbet idag. Och ja, jag filmade inte på jobbet så, men jag filmade, ja, ni kommer ju få se själva. Så jag ska fortsätta öppna. Så ser själva reflexen ut. Fett söt ju. Okej, så själva snöret till reflexen. Ska vi prova den här? Ja, vi provar den här. Vi provar. Men vad fan. Ska allt det här vara... Jaha, nej. Som vanligt. Så ska inget funka. Det luktar gott här. Vad roligt. Det är ju en bil. Ja, nu ser man inte så. Men det är en bil här. Och ja. Den var faktiskt god. Jag åt halva. Så sparar vi den. Ja, så ni kommer ju få se lite som jag har filmat igen här, med den här. Så vi hörs i nästa video. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att kommentera. Och så. Så hörs vi i nästa video som jag sa. Och glöm inte att ta hand om varandra, för det är jävligt viktigt. Hejdå! Hej och god morgon på er allihopa! Hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra. Förutom att jag är väldigt trött som vanligt. Nej, jag är inte alls trött. Eller jo, lite kanske. Men ja. Och sen äter jag juice. Och, eller jag dricker ju juice. Inte äter. Och mackor. Och idag så blir det en julvlogg. Så ja. Hej. Så vi hörs då. Hejdå. Hej loppa. Nu väntar jag på bussen. Och lyssnar på musik. Och. Ja. Men vi hörs lite längre fram. Hejdå.